Vi har byggt ett eget Foursquare för alla oss som hatar Foursquare. Så att när man är på konferens så kan man checka in i de olika rummen och visa var man befinner sig med hjälp av såna här. För då behöver man ingen jävla smartphone heller, utan man har en liten RFID-tagg. Så går man fram till sin station och så checkar man in och visar att man har checkat in i ett rum. Och olika personer kan checka in i olika rum. Och om man har riktigt, riktigt tur så kanske man dessutom vinner ett pris. Och då kan man vinna någonting. Vi får se vem som vill låta ut priser. Vi tänker oss att folk ska kunna gå runt till olika utställare på konferensen och vinna roligare saker än såna här små drinkunderlägg och sånt där som man kan vinna annars. Den är jättemycket snyggare om ni kollar på er sida sen någon gång när vi får upp det här på så att ni kan köra live, för att det ska egentligen vara lite ännu mera 8-bitars trafik. Så att kom till internetdagarna i oktober, 22-23 oktober, så får ni testa det här på riktigt. Tack! Wow!